God morgon och hjärtligt välkomna till Svenskt Näringslivs seminarium Gröna investeringar och grå byråkrati. Vi kommer idag prata om miljötillstånd och hur miljötillståndsprocesserna påverkar företagen i Sverige. Ni som följer med via webben, ni kommer också ha möjlighet att vara med och ställa frågor. Och då har vi ett Menti-konto där man kan logga in på menti.com. och ange koden 87 36 43 06. 87 36 43 06. Då får jag upp era frågor på min skärm och så ska jag försöka ta med så många av dem som möjligt under samtalet här. Med det så tänkte jag inte bli mycket mer långrandig än så som introduktion, utan jag tänkte bjuda in då Niklas Skår. Varmt välkommen hit. Du är ansvarig för principiella frågor kring miljötillstånd och håller i arbetet kring miljötillståndsprocesser här på Svenskt Näringsliv. Du kan väl ge oss en liten introduktion till varför Svenskt Näringsliv gör den här rapporten och hur Svenskt Näringsliv ser på de här frågorna. Ja, jag får väl också då säga välkomna hit. Jättetrevligt att se er som är här och jätteroligt med er som är på webben. Som Robert sa så är mitt namn Niklas Skår. Jag har arbetat med de här frågorna i närmare 20 år nu. Och just nu så leder jag då ett projekt som ska samla vår kunskap kring detta med tillståndsfrågor. Både hur problemen ser ut men också vilka lösningar som faktiskt finns. Under de år som jag har arbetat med de här frågorna så har jag kunnat bevittna och också varna för en utveckling som vi nu dessvärre ser börjar komma. Det är en utveckling som försvårar de investeringar som vi behöver göra över tid och som också skulle ge oss miljöförbättrande åtgärder. Men eftersom det här är någonting som jag har kunnat bevittna och som jag sa då varna för, så tyckte vi att ja, det är ju en sak att både ha sett det och ha hört det, men vi behöver också kunna sätta siffror på det. Vi behöver helt enkelt undersöka om vi kan bekräfta att det blir ett tapp i investeringar och vår möjlighet till omställning. Så egentligen skulle jag kunna inleda det här seminariet med att säga vad var det jag sa? Och det kan ju vara skönt att få säga det ibland. Men inte alltid. För även om jag skulle kunna göra det och hänvisa till den här rapporten, så är det inte med någon större glädje som jag kan konstatera att jag har fått rätt. Sverige och världen står inför enorma miljö- och klimatutmaningar. Vi växer. Världens befolkning kommer kanske bli närmare 50% fler än vad den är idag. Samtidigt som den befolkningen, den största andelen av den här befolkningen, också ska lyftas ur fattigdom och få det bättre. Vi kan inte hålla tillbaka den här utvecklingen. Det är ingen möjlighet för oss. Men vi kan heller inte tillåta att den sker på samma sätt som den har gjort när vi har fått vårt välstånd. Helt enkelt fossilbaserat. Vi måste alltså hitta nya lösningar. För vårt land, eller för Sverige, så är det här både utmaningar men också enorma möjligheter. Vi ska inte bara få ner våra egna utsläpp och göra vår egen hemläxa. Vi ska också faktiskt bidra till att andra länder kan göra samma resa. Redan idag tränger vi undan mer än hälften av våra egna klimatutsläpp genom vår export. Men på sikt, när vi kommer att närma oss noll, så är potentialen för oss att flerfaldiga den här undanträngningseffekten i andra länder just genom vår export. Och det är skälet till att vi här på Svenskt Näringsliv engagerar oss i den här frågan. Vare sig man ska bygga ett stålverk för fossilfritt stål eller om man ska, som en kommun göra, se till att tillhandahålla rent vatten, så är det frågor som handlar om samhällets utveckling. Det är inte bara företagens välbefinnande vi pratar om när vi pratar om investeringsmöjligheter. Vill man vara cynisk så kan man till och med beskriva det som
att det är mer synd om Sverige än det om många företag som faktiskt kan välja att lägga en investering i andra länder. Och det sker och det kommer vi också se och det kommer Lars att komma tillbaka till. Våra möjligheter att göra investeringar som gör riktig skillnad, det är det som är viktigt. Och varför gör vi inte det då? Jo, därför att företagen möter och har mött under en längre tid ett regelsystem som inte är utformat för den snabba omställning som vi nu står inför. Det är krångligt, det är oförutsägbart och det gör att man väljer att inte genomföra investeringar. Antingen struntar man i det helt och hållet eller så lägger man en investering i ett annat land. Det behöver inte vara så. Det går att reformera reglerna och samtidigt uppnå mer miljö- och klimatnytta. Vi har i och för sig förslag på hur man ska göra det, men det är dock ett tema för ett annat seminarium. Så det tänkte jag inte ta upp i tid med idag. Utan idag så tänkte jag överlämna ordet till Lars Jagren som ska beskriva hur investeringsklimatet ser ut just nu. Tack Niklas. Och med den introduktionen så lämnar vi över ordet till Lars Jagren. Välkommen upp Lars. Tack så mycket. Du är senior advisor här på Svenskt Näringsliv och jobbar med frågor kring samhällsekonomi. Och du har hållit i en studie där vi har frågat medlemsföretag kring hur de ser på miljötillstånden och vilka konsekvenser det har för företagens verksamhet. Och varsågod och berätta om undersökningen. Ja, tack så mycket. Ska vi se om det fungerar? Vilket är ju... Där ja, tack. Som ni har hört, Niklas sa det och det är allmänt känt att regelverket är ett problem. Företagen upplever det som ett problem. Men det har ju varit en väldigt stor brist på fakta, väldigt stor brist på statistik. Hur ser det egentligen ut? Så det vi har gjort och det jag har ansvarat för, det är då en enkätundersökning för att helt enkelt få fram mer information. Hur ser det i verkligheten ut? Jag kan hoppa den där. Och bara kort om undersökningen. Vi har skickat ut 2239 enkäter till företag inom industri och anläggningsbygg samt då företag inom energi, vatten och avfallssektorn. Det vill säga sektorer där en väldigt hög andel av företagen eller deras verksamhet är tillståndspliktiga. Totalt sett svarade nästan 1000 företag en svarsfrekvens på 44% på den här enkäten. Och omkring 60% av företagen anger också att de har tillståndspliktig verksamhet. Så vi har träffat riktigt rätt med vårt utskick, så att säga, kan man konstatera. Vi gjorde det här under våren 2021. Och börjar man då titta på resultaten så kan man konstatera att av vart tredje företag av de som hade tillståndspliktig verksamhet har påverkats negativt. Ni ser på bilden att det är ganska jämnt fördelat med de som har påverkats mest negativt. Det är de minsta och de största företagen. Vilket är lite intressant alltså. Och eftersom vi då vet, vi här ungefär en tredjedel av företagen, de tillståndspliktiga, säger att de har påverkats negativt. Vi vet samtidigt ungefär 60% av företagen i de här sektorerna är tillståndspliktiga. Det vill säga slår vi ut det så innebär det ungefär vart femte företag inom industrin och avfallssektorerna har påverkats negativt. Nästa fråga är ju då, på vilket sätt har man påverkats negativt? Det är alltså de som anger att de har påverkat, alltså att de har haft negativa konsekvenser. Vilka har de negativa konsekvenserna egentligen varit? Och då ser ni här att ungefär vartannat företag uppger att en investering inte genomfördes i Sverige. Det är de 35% som säger att investeringen genomfördes inte alls och de 12% som säger att investeringen genomfördes i ett annat land istället. Alltså nästan hälften av företagen säger att en investering genomfördes inte i Sverige. Det är klart jag har koppling på omställningen i Sverige. Ni ser också att ytterligare ungefär vart sjätte företag, 16%, säger att de inte kunde genomföra den här investeringen fick effekter på annan verksamhet som var tvungen att läggas ner.
Det kan man mycket väl tänka sig. Man är tvungen att investera för att kunna fortsätta. Det påverkar liksom hela företaget. Kan man inte göra det, tvingas även andra delar påverkas de negativt. Sen ser ni också givetvis, det är kanske inte så konstigt, det är väl uppenbart att väldigt många, drygt 60%, säger att investeringen blir dyrare. Självklart, långa tider, osäkerhet och sådana saker påverkar negativt. Och ungefär 40%, knappt 40%, att det blir förseningar av olika slag. Vad som är intressant här, vad som är viktigt att peka på tycker jag, det är att det här gäller ju bara företagen direkt. Det är klart att det här har ju sen följdeffekter på underentreprenörer, leverantörer och sådana saker. Det har vi alltså inte mätt, utan det här är bara företagens direkta effekter. Så effekterna på samhällsekonomin är ju större. Effekterna på omställning är större. Jag var inne lite grann på det tidigare, skillnader vad gäller företagsstorlek. Om man såg samman de som säger att investeringen inte genomfördes i Sverige eller inte genomfördes alls och de som säger att annan verksamhet påverkades negativt, så ser ni då att det är de största, de som påverkas mest, det är liksom de minsta företagen och de största företagen. Då kan man ju tänka sig att de minsta har störst problem att klara regelverket. Det liksom kräver resurser, det kräver kompetenser som de ofta inte har. Och de stora har de absolut största projekten som också påverkas mest. Men jag tycker det är lite intressant just det här, de minsta och de största. Och inte minst, det här minsta är ju ganska intressant, därför mycket av det nya när vi nu ställer om Sverige måste ju komma i små företag. Och de påverkas alltså mest negativt av det här regelverket. Tittar vi på förseningarna, vi har en fråga om förseningslängden. Då kan ni konstatera här att den här bilden visar är att ungefär var 30% av företagen säger en försening lägre än ett halvår ungefär. Medan då knappt hälften, 43%, anger ett år eller längre. Det vill säga väldigt långa förseningar generellt sett. Så det stämmer väl med den bild man får i media att det här är en lång och osäker process vad gäller förseningarna. Man vet inte riktigt vart det tar vägen. Och man kan ju tänka som företagare att liksom väldigt mycket hänger ju hända med de förutsättningar som man från början byggde projektet på. Om det drar ut 2 år i tiden eller mer. Vad händer med marknaden? Vad händer med konkurrenterna? Vad händer med priserna? Så att det är klart att det här har, det skapar en väldigt stor osäkerhet. Och vad det också sannolikt leder till, som ju inte vi har kunnat belysa här, det är att förmodligen många företag inte ens startar ett projekt. Man kommer inte ens så långt. För man vet att det har en massa osäkerheter med sig. Så att effekterna, återigen, är förmodligen ännu större än vad vi har visat på. Och tittar man på kostnader, vi bad företagen skatta detta, så ser ni att ungefär hälften säger då att det har kostat 1-10% av omsättningen. Men tittar man mer, alltså någonstans 35-40% uppger då att det har kostat mer än 11% av omsättningen. Det är väldigt mycket när man vet att en vinstmarginal i många fall kan vara 4-5% av omsättningen. Och räknar man ut snittmässigt så hamnar man alltså att det här har kostat ungefär 10% av omsättningen enligt företagen. Det är höga siffror. Och bara för att sätta det lite grann, jag sa att vi hade valt industri och avfall, energi, vattensektorer. Tittar man på deras andel av BNP, bara för liksom, det här är inte bara ett problem för sektorn, utan det här är ett samhällsekonomiskt problem och det är också ett omställningsproblem som Niklas var inne på. Så svarar de här sektorerna för någonstans runt 15% av BNP, 12% av sysselsättningen, 27% av investeringarna om man räknar bort bostäder. Så att det har en direkt, alltså en betydande samhällsekonomisk effekt. Och skulle man räkna om de här 10% upp till en totalnivå så hamnar man alltså på en kostnad på 50 miljarder ungefär. Enorma siffror. Givetvis utspritt över ett antal år, vi vet inte hur många. Men i alla fall, det är en avsevärd kostnadsökning som annars kunde gå till investeringar. Omställning. Så att för att summera, vad har jag sagt egentligen? Jag har sagt ungefär så här att enligt vår undersökning, var tredje företag som har tillståndsplikt i verksamhet anger att regelverket har haft negativa konsekvenser. Och
av de företag som har påverkats negativt så säger de ungefär vartannat att en investering inte blir av i Sverige och totalt sett då 60% att verksamhet, investeringar har drabbats eller då inte blivit av eller fått läggas ner. Småföretagen allra mest drabbade. 40% av företagen säger att förseningarna har varit ett år eller mer, det vill säga väldigt långt. En genomsnittlig kostnadseffekt på 10% av omsättningen och en total kostnadsuppskattning då på ungefär 50 miljarder. Utspridd, men den finns ändå där och måste betalas av någon. Är det här bra lägre tillväxt? Detta var undersökningen i korthet. Tack Lars. Du som håller på mycket med företagarfrågor och undersökningar och ser på företagens villkor. Hur uppfattar du frågan om miljötillstånd och det krångel som finns kring miljötillstånd i förhållande till andra frågor som du stöter på, andra problem som företagen möter? Alltså jag skulle säga att det är klart det här varierar väldigt mycket från företag till företag, inte minst vilken bransch det är och problem. Men det som skiljer ut sig med den här frågan tror jag, det är dels komplexiteten i regelverket. Det är väldigt, liksom, vad är det för krav man egentligen ställer? Och sen det andra då, att eftersom de här processerna är så väldigt långa och dessutom ja, för väldigt många företag helt oförutsägbara så blir det ett större problem än många andra regelverk, definitivt. Jag vet också att i rapporten så har ni gjort en beräkning, lite överslagsberäkning om hur pass många jobb det här skulle kunna motsvara de 50 miljarderna. Har du bara möjligt att ta en, jag tyckte att det var lite intressant siffra att ha något ord om det. Så, för det är också en intressant aspekt av det här. Ja, vi konstaterar ju då att alltså skulle man titta på hur många jobb som påverkas och sådär. Så totalt sett så har ju de här företagen någonstans 120 000. Alltså det, och det vi säger 120 000 anställda. Ja, just det, precis. Och kanske då 12 000 jobb eller någonting sånt där om man skulle. Det motsvarar ungefär den. Ja. Så att det är stora effekter på tillväxt på jobb och sådana saker. Nu kan man ju inte direkt koppla ett till ett, men det säger att så här många påverkas och påverkas mycket. Bra. Har vi någon publikfråga här? Nu ska vi se. Jag har fått in en via Menti här. Ni har skattat kostnaderna för företagen för tillståndsprocessen. Har kostnaderna skattats jämfört med att inget tillstånd krävs överhuvudtaget? Eller vilken är jämförelsen? Vi har frågat företagen hur mycket extra det har kostat jämfört med vad de från början hade tänkt. Det är ju det de svarar på egentligen. Mm. Alltså till följd av det som har behövts förändras i deras investeringsplaner i princip. Antingen därför att man har fått göra om det eller därför att det har blivit förlängt. Mm. Så att det är företagens uppfattning av den extra kostnaden jämfört med vad de trodde när de från början gick in i projektet. Just det. Och då när man från början går in i projektet då har man med sig ändå att man behöver söka till miljötillstånd. Så det är inte man utgår från att det inte finns något tillstånd eller man inte behöver söka. Exakt. Utan exakt. Det är utöver det. Och det är väl så ni har räknat också på förseningen, att det finns en bild utav hur lång tid en process så att säga, man räknar med att det ska ta. Exakt, och alltså det här det varierar ju förmodligen kunskapen från företag till företag, men jämfört med vad företagen utgick från första när de satte igång projektet, det är det vi har jämfört med. Och det är egentligen det enda sättet att jämföra, tror jag. Just det. Jag har fått en fråga till här, som till dig eller kanske till Niklas, om vi får. Vet ni vilken del av regelverket som skapar problem? Är det EU-rätt och nationell rätt, processuella eller materiella regler? Den tror jag att jag för säkerhets skull borde lämna till. Vi passar till Niklas, den till Niklas. Istället. Välkommen upp igen. Jag tyckte det var en bra, intressant fråga. Vad säger du? Vilken del av regelverket är det som skapar problem? EU-rätt, nationell rätt, processuella eller materiella regler? Jag skulle säga att det är en kombination av samtliga de här delarna. Även om nog det väldigt mycket är nationella problem. Men vi har ju ett EU-regelverk i botten och det i sig ställer ju vissa krav. De flesta av dem skulle jag vilja säga är fullständigt rimliga och så är det även med den svenska lagstiftningen. Men problemet tror jag har blivit idag att vi har en kombination av ska säga, otydliga regler i så mått att det finns inga gränser för dem. Det vill säga att det går att lasta på och utsättas för ganska mycket. Om jag uttrycker mig godtycke så kanske det är lite hårt ord. Men ändå en form av skönsmässiga bedömningar, vilket gör att det är svårt att veta. Så att jag ska säga att det är en kombination av alla de här delarna. Du menar att det finns en den oförutsägbarheten som jag tror Lars var inne på? Ja. Ja, precis.
Där har vi en, ska se om vi får en mikrofon så alla hör. Där har vi en. Varsågod. Har ni sett några geografiska skillnader mellan så att säga, tätortsnära och landsbygd och så vidare? Tyvärr så gick det inte med 1000 svarande gick det inte riktigt att göra den uppdelningen. Vi delade upp Sverige i 4 olika områden. Men då såg man väldigt små skillnader totalt sett. Men vi har inte kunnat kolla storstad kontra landsbygd dessvärre. Mm. Inga fler frågor där? Jo, där har vi en fråga. Här. Där kom mikrofonen. Jo, jag undrar, finns det skäl att anta att det är annorlunda i Sverige mot andra länder? Eller är det samhällets ökande komplexitet bara? Jag tror att det finns en anledning att anta att Sverige är lite unikt. Och det kan man ju inte annat se utav detta att ändå 12% av de här drabbade företagen, om jag får använda ordet drabbade, ändå flyttar utomlands. De indikationer jag har fått tidigare i samtal med företagen är ju så att man resonerar i termer av att vi ska göra en investering, var finns våra alternativa orter? Och då tittar man gärna både i Sverige och utomlands som man har den möjligheten. Nu är det inte alla som har det. Det beror ju på både vad man gör naturligtvis, men också kanske storlek på företag. Men det är tydligt så skulle jag vilja säga och har varit de sista åren att har man en möjlighet att lägga en verksamhet utomlands, då tittar man på det. Och som sagt, då ser vi att en inte helt liten andel faktiskt också väljer att lägga sig utomlands. Och det måste bero på att man upplever att det finns en... Det är av något skäl lättare, enklare eller mer förutsägbart att få tillståndet. Ja. Så hade vi en där. En kort fråga. Hur ser den politiska viljan ut att reformera till exempel miljöbalken som faktiskt är en del av problematiken här där man lägger mycket tonvikt på så att säga, de ekologiska kraven och mindre tonvikt kanske på samhällsutvecklingen och ekonomin? Jag skulle vilja säga att idag finns en betydligt större förståelse för och vilja att göra förändringar. Inte minst kan man väl säga sen i somras då med Cementa och senare med LKAB så tror jag att politiken har börjat förstå att det kan få enorma samhällskonsekvenser. Vi har också sett att Moderaterna har ju sitt partiprogram tagit upp att man vill reformera miljöbalkens bestämmelser i de här delarna. Vi har sett att Sverigedemokraterna har uttryckt samma sak. Magdalena Andersson, när hon tillträdde nu, så hade hon i sitt tal lyfte hon upp att man behövde se över de här reglerna också. Så att jag vill nog påstå att det finns en förståelse för att man behöver ändra. Däremot är ju precis som Lars var inne på, det här är oerhört komplext. Och jag tror många politiker idag famlar lite kring vad kan man göra? Och vad behöver man göra för att få till då det här ökade möta det ökade investeringsbehovet? Mm. Jag har fått in 2 frågor till här som jag tycker, vi avrundar med dem för jag tyckte de var bra. Och det är lite grann en uppföljning på den frågan du precis svarade på. Vilken utmaning är störst att hantera / ändra regelverket? Eller är det kapaciteten hos tillsynsmyndigheter och mark- och miljödomstolen? Det är lite grann adresserat till politikerna som inte är här nu, men de kommer komma tillbaka vid ett senare seminarium. Ja. Jag skulle säga så här, man måste börja i regelsystemet. Jag var inne tidigare och sa att idag finns det väldigt få gränser i miljöbalkens regler. Och det gör att det är väldigt lätt att hamna i tyckande från myndigheter. Och nu vill jag inte då på något sätt skicka ner myndigheter och säga att de inte kan sitt jobb, men i och med att det finns så stort utrymme för egen bedömning så måste man börja där och titta över vad är det vi kan göra i regelsystemet. Nästa led tror jag faktiskt är att vi måste få till en förändring också på myndighetssidan. Vi har idag en väldigt stort antal myndigheter som ska representera staten i de här tillståndsprocesserna, men de har egentligen bara ett uppdrag. Och det är egentligen miljöskydd. Nu som jag sa då så står vi inför en situation där vi måste förändra samhället väldigt fort och där då kanske hållbar utveckling borde stå i mycket större, mycket mer i fokus än miljöskyddet. Och vi kommer att komma in naturligtvis i svåra frågor när det gäller målkonflikter.
Det vill säga, ska vi alltid bevara det lokala, den lokala miljön, givet att det kanske kan ge dem väldigt stor klimatnytta. Och det kommer att komma väldigt svåra problem. Så börja i regelsystemet, titta sen på myndigheterna. Sist skulle jag vilja säga resursfrågan faktiskt. Vi har gjort mätningar tidigare och då kunde vi konstatera att om man jämförde miljödomstolar och miljöprövningsdelegationer, det vill säga de här som sitter på länsstyrelsen och ger vissa typer av tillstånd, då kunde vi notera att det var inte resurserna på myndighet och domstolar som avgjorde hur snabbt man kunde hantera ett ärende. Det var inte heller hur stor målmängd eller ärendemängd man fick in som avgjorde hur snabbt man kunde göra. Det var snarare så att det fanns en motsatt korrelation, att de myndigheter som hade mest att göra var också effektivast. Så att jag tror inte att det bara är en fråga om resurser. Däremot kan man naturligtvis diskutera om man skulle behöva ett tillskott i form av kompetens. Återigen då inte för att säga att myndigheterna är inkompetenta, utan därför att jag tror att det är väldigt svårt för myndigheterna idag att hänga med alla gånger. Det är trots allt så att redan lagstiftningen i sig kräver att det är den som söker som ska ha kompetens. Och det gör ju naturligtvis att företag som kommer in har ju köpt upp konsulter och liknande som har väldigt mycket kunskap. Och då ska man matcha det från myndigheternas sida. Så möjligen där skulle man kunna tänka sig ett behov av ett resurstillskott. Men inte kanske antalet handläggare, men kanske att öka deras kompetens då. Ja. Och avslutningsvis lite kort här har vi några exempel på bolag som har lagt investeringar i andra länder. De två mest kända nu som har stått i media är ju naturligtvis Boliden, som ju valde då Norge före Sverige. Vi har också Critical Metals som är en underleverantör till dem som valde Finland istället för Sverige. Det är ju två väldigt tydliga exempel som har stått i media om. Jag tror att igår i Dagens Industri så var det en artikel också om underleverantör till Kaunis Iron som snarare tittar på att flytta till Finland och etablera sig där istället. Ja, som redan har börjat göra det därför att man är orolig över vad kommer att hända, och då är det naturligt att man sprider sina ägg i korgen. Så med det, varmt tack Niklas och Lars. Då ska vi hälsa åtminstone delar av panelen välkomna upp på scenen. Ingvar Persson, välkommen upp. Du är ledarskribent på Aftonbladet. Tack så mycket. Tack, Anstott. Välkommen upp du också. Du är ordförande för Ekomodernisterna. Välkomna båda två. Och sen är ju det så modernt nu för tiden, vi kör hybridmöten. Så vi har också med oss på länk Elika Berglund Ås. Du är utredare på IF Metall. Hej och välkommen. Och Peter Wennblad som är ledarskribent på, och biträdande chef och ledarredaktionen på Aftonbladet. Välkommen Peter. Svenska Dagbladet. Ja, förlåt. Det var bara för att kolla att ni var med. Ja, just det. Ja. Och det var ni fullt ut. Mycket bra. En vaken panel när moderatorn seglar iväg. Jag tror med all respekt att Aftonbladet känner till de allra flesta. Jag tror att de allra flesta också känner till Svenska Dagbladet, Peter. Och även IF Metall, Elika. Men Ekomodernisterna, Take, kan inte du bara ta några ord och berätta vad ni är för organisation? Nu startar en ny organisation i Sverige. Vi finns i 10-tal länder sedan tidigare, i Sverige sedan 2019. Och vi anser att vi kan bara lösa miljöproblemen och klimatproblemen om vi kombinerar dem med ökat mänskligt välstånd. Vi ser det hur vi har löst miljöproblemen tidigare. Vi ser det hur miljöproblemen löses i länder som ökar i välstånd. Och därför måste man acceptera industrin, man måste acceptera teknisk utveckling, man måste bejaka sätt att göra saker effektivare och hantera målkonflikter på ett annat sätt än vi tycker att miljörörelsen gör idag. Tack. Då har vi en liten bild av vad ni är, en teknik- och utvecklingsvänlig strävande miljöorganisation helt enkelt. Jag tänkte vi skulle börja lite grann, fortsätta på den diskussionen som vi var inne på alldeles nyss med Lars och Niklas. Och jag tänkte börja med Peter och Ingvar. Ni bevakar ju båda två politiken. Och vi var inne på det här att
problemen kring miljöbalken och miljölagstiftningen är ju välkända. Det har ju funnits sedan 20 år har man ju pekat på att den kan motverka sitt syfte och att den är ineffektiv. Vad tror ni är anledningen till att det tar så lång tid, att det är så svårt att komma framåt med förändring kring det här? Har ni några tankar? Ska jag börja? Ja. Nej, alltså börjar med att tacka för rapporten. Jag tycker att det här är jättespännande att det är gjort och viktiga siffror. Men jag har ju bevakat frågor om arbetsmarknaden och näringslivet i ungefär 20 år för Aftonbladet. Och, så det är ungefär den perioden vi pratar om nu. Och ska man vara ärlig så är det här inte det enda området där industrin eller det producerande Sverige, som jag brukar säga, faktiskt har hamnat i skuggan. Sanningen är väl att frågor som har med det producerande Sverige, med industrier, med stora delar utav Sverige utanför tjänstesektorn och tullarna, har överhuvudtaget inte funnits på den politiska dagordningen. Och det finns väl skäl till det, förstås. Men då är det ju heller inte konstigt att man nog kan tänka sig att till exempel det som kallas för grå byråkrati här har haft möjlighet att expandera, att ta sig fram. Därför att det har inte mött särskilt mycket motstånd. Inte politiskt, men heller inte liksom praktiskt. Därför att det har ju inte investerats eller byggts eller så där, i den omfattning som vi ser att vi måste göra idag. Så jag är inte så överraskad. Här kan man naturligtvis... Alltså man skulle kunna peka på någon politisk kraft eller säga att det handlar om miljöintressen eller så där. Men jag kan ju rent faktiskt i min mejlkorg varje dag på jobbet konstatera att det finns en hel del borgerligt sinnade läsare som verkar föreställa sig att industrin är någon sorts sammansvärjning av arbetarrörelsen mot allt som är modernt och härligt. Och jag förstår ju också att det finns en hel del både tidigare och nuvarande personer i det här huset som vrider sig när man tänker att det är på det sättet. Men som sagt, den som har följt debatten är inte helt överraskad. Peter, vad säger du? Du har också bevakar också politiken. Vad är din take på att det går svårt att få... Håller du med om kritik mot näringslivet? Ja, det gör jag. Men jag skulle vilja lyfta fram två saker. För det första så har ju politiken svårt på alla områden att hantera målkonflikter. Och här finns det målkonflikter. Så det är egentligen samma logik, samma mekanismer som när det gäller asylpolitiken. Alltså det var först när vi fick en akut flyktingkris 2015 som liksom politiken tar tag i de målkonflikter som egentligen har funnits under lång tid. Och nu ser vi samma sak på det här området. En annan aspekt är den konstanta kunskapsförlusten i politiken. Alltså till skillnad från Niklas som har jobbat med de här frågorna i 20 år. I politiken sker det ett byte av personer hela tiden. Man byter talespersoner, det blir förändringar i den parlamentariska sammansättningen. Alltså det blir kunskapsförluster hela tiden. Så att även om det kan finnas drivande personer i ett parti och med stor kunskap och så sker det förändringar och då går den kunskapen och det engagemanget förlorat och så måste det byggas upp igen. Så att det är liksom att påverka i de här frågorna är ju mångt och mycket ett Sisyfos-arbete. Och jag ska säga det till Peter och Elika. Jag har full koll på er där på skärmen så att ni bara viftar när ni vill komma in i samtalet som ni ändå på lite längre distans. Elika, hur uppfattar du det för era medlemmar att de företag som söker miljötillstånd och vill utöka verksamheter, de upplever problem och vi har varit inne på här och ingen var inne på det också, betydelsen av utveckling och industrialisering. Hur lever den här frågan hos er?
i er organisation på IF Metall? Tack för att jag får vara med här idag. Jag tycker det är väldigt intressanta frågor. Jag tycker den här rapporten är bra, för det är liksom någon slags början på att kvantifiera och kanske så småningom göra kvalitativa studier av hur det ser ut i verkligheten. Det här är en fråga som vi har diskuterat. Jag började på IF Metall 2014 och det är något som vi har diskuterat sedan dess. Och vi har själva skrivit egna rapporter på det området tillsammans med bland annat tyska kemifacket. Och när man tittar på våra medlemmar och kanske framförallt våra förtroendevalda, så är det här en fråga som diskuteras varje gång vi möts i ett forum som det går att diskutera den här typen av frågor. Så att, alltså, våra förtroendevalda på klubbarna ute i de här verksamheterna är oroade. De är oroliga, eller oroade för sina jobb och om deras jobb kommer finnas kvar i framtiden. Så att jag tror det här är absolut en högst aktuell fråga för oss. Tack. Och Tak, jag tänkte fråga dig. Vi har varit inne på de här målkonflikterna som vi lyfte alldeles nyss också. Men det tycker jag är intressant att gräva lite grann mer i. Och hur ser ni på, för det finns ju målkonflikter mellan de lokala miljövärden, naturvärden och till exempel klimatnytta på en global skala eller... Hur hanterar ni det i eran? Hur ser ni på de frågorna i er organisation? Utifrån er organisation? Om en klimatnytta är tillräckligt stor, då kanske man ska tillåta en större ingrepp i den lokala naturmiljön. Om en exportnytta av en produkt som är viktig omställning, om det må vara batterimaterial, om det må vara material till nya rena tekniker, så kanske det är så att man måste tillåta gruvor på vissa ställen för att vi råkar ha den metallen eller den ämnet som är viktigt för den omställningen och för att den lokalt eller globalt ska göra tillräckligt stor nytta. Och den avvägningen måste komma in, tycker vi, i miljöbalken, att om nyttan är större så ska den kunna göras. Sen är det också så att en större verksamhet har ofta bättre möjlighet att uppfölja sina miljökonsekvenser, begränsa sina miljöinkräkningar, naturinkräkningar, göra kompensatoriska åtgärder än en liten verksamhet. Och där kan man till exempel se på gruvorna att små gruvor har ju oftast... I miljöbalken där kan det nästan vara lätt att få igång en liten gruva än en stor gruva, alltså intäktsmässigt. Men en gruva som kanske har metaller för, inte vet jag, 2000 miljarder, de har råd sen att återställa, de har råd att göra en konsekvent... åtgärder för att minska ingreppen så mycket som möjligt. Medan ett litet gruvhåll med ett fåtal anställda kanske inte alls har möjligheterna och sen lämnar efter sig ett konkursbolag när mineralerna är slut. Så, och samtidigt som det kan vara lätt att få tillstånd till den. Och där måste man vara mycket tydlig att är nyttan tillräckligt stor, är intäkten tillräckligt stor, då ska det vara lättare än om det är liksom småskaligt. För småskaligt är inte alltid vackert. Så. Jag tänkte, vi var inne på det också förut i diskussionen, det här med, och hela utgångspunkten för den här rapporten handlar ju om att det är krav på, som fördröjer och försvårar för företagen. Men samtidigt så är det väl liksom rimligt ändå, för det är väl det kravet tillför på något sätt, att liksom höja en ribba och pusha. Hur ser ni på den frågan? Alltså, troligtvis är det inte så att alla de miljöstånden som inte beviljade skulle beviljas. Det finns säkert en del projekt som helt enkelt inte uppfyller de kraven som vi ändå ska ställa. Men det ska inte behöva ta 24 månader för att få nej heller. Utan för att kunna tänka om sin plan, ändra sin affärsplan, göra nya investeringar, göra en annan inriktning, så ska man också efter 6 eller 8 månader få veta att ja, men det här gick inte. Så är det ju också. Liksom. Så det måste ju, även om man inte får sitt till som ska det var tydligt varför man inte får det, och det ska gå hyggligt fort att få det beskedet. Ja. Vill du komma in? Sen tror jag, alltså, Peter sa något intressant om det här med målkonflikter. För det är klart att det finns målkonflikter i det här. Och det må ju vara sant att politiken inte är särskilt bra på att hantera dem. Å andra sidan är det ju bara politiken som kan hantera dem. Alltså, vem skulle annars göra det? Och där tror jag att det är sant att man har backat för att liksom ta det politiska ansvaret. Nej, det kan vara så att några som har en fäbod på fjällsidan väldigt gärna vill slippa en vindkraftpark i närheten.
Det är fullt begripligt. Och det är fullt begripligt att de som bor där vill det. Å andra sidan kan det vara så att nyttan av den där vindkraftparken är väldigt stor för väldigt många. Det är ett politiskt ansvar att ta, och det är kanske inte politiker, har inte politiker varit särskilt angelägna om att kliva in i det där. Det tror jag man måste göra, och jag ser ingen annan som kan göra det. Då blir den nästa fråga på det. Vad kan man göra för att politikerna ska bli bättre på att ta de här målkonflikterna i så fall? För det är ju knepiga frågor någonstans. Har ni några tankar? Ni som, Elka, du är också, du bevakar ju också politiken. Ja, varsågod. Jag tyckte du visste. Jag tycker att hjälpa politikerna, att förse dem med kunskap, att liksom, den här typen av rapporter, att förse politikerna med kvalitativ kunskap om hur det faktiskt ser ut i verkligheten för att de ska känna sig trygga att ta målkonflikterna. Det är också jätteviktigt. Alltså för att, som, jag vet inte om det var Ingvar eller om det var Peter som var inne på det tidigare, men alltså, det här kunskaps... bristen hos politiken, det tror jag är, det, man måste liksom skapa ett fundament, och jag tror det är också en anledning till att politiken inte har velat ta tag i frågan, för att de inte har känt att de har haft den kunskapen att ta debatten. Mm. Peter, du var också på väg. En aspekt här som jag tycker missas ofta i diskussionen är att miljölagstiftningen har, det finns alltså den här, att man inte vill se målkonflikter, det finns liksom inbyggt i miljölagstiftningen. Så miljöbalken bygger på en föreställning om att när företagen ska göra investeringar, genomföra förändringar, så är hela den här samrådsprocessen och hur olika intressen och röster ska liksom vägas mot varandra, och att man så småningom alltid kan komma fram till en kompromiss som alla kan stå bakom. Alltså det finns det här dialogtänket. Och i det finns liksom, förnekar man att i slutändan kan man hamna i situationer där någon faktiskt måste bestämma vilket intresse som ska gå först. Så att politiken inte har sett målkonflikterna, skulle jag säga, i mångt och mycket handlar om att man har trott att målkonflikter alltid går att lösa inom ramen för processen. Kanske ett utslag av den svenska konsensuskulturen som vi ibland pratar om, att vi ska resonera oss fram till en gemensam lösning som alla håller med om. Vi har ju varit inne i rapporten på det här med en viktig aspekt är ju det här med förseningar och hur det påverkar. Vad är rimligt ändå? Du touchade det förut, Take, att det måste finnas någon slags tydlighet ändå, men samtidigt kanske man behöver låta processen ta en tid. Vad säger ni? Vad är rimliga tidsutdräkter? Hur väger man? Det är också en typ av målkonflikt. Vad tankar? Jag tror att det är lite som i tunnelbanan. Alltså så länge det står på skylten hur lång tid det tar, så kan man både vara beredd att vänta i en minut och 20 minuter. Utan det är ju liksom oförutsägbarheten, både liksom i regeltillämpningen och i tidsutdräkten, som är det frustrerande. Så att jag tror att många företag är beredda på att låta saker ta ganska lång tid om man vet hur lång tid det ska ta. För vi ska väl medge att det kan finnas en målkonflikt här också. Alltså rättssäkerhet kan ju kollidera med snabbhet. Alltså väldigt snabba processer behöver ju inte vara de rättssäkraste. Och sen är det ju troligtvis enklare för ett stort företag att komma in med en fullständig miljökonsekvensplan, sina målkonflikter, vilka problem man har. De skiter in ett konsultbolag eller fem och får ut alla rapporter samtidigt, medan för ett litet bolag kan det vara en tung väg att traggla sig igenom, och så får man stopp någonstans, och så måste man komplettera med en rapport till och en liten till, och sen så det är kanske det inte, alltså det behöver inte bara vara myndighetens fel, utan det är också hur väl förberett man kommer till en process, och det är ju såklart lättare för LKAB än för, inte vet jag, något litet företag på landet. Att det sen dessutom krävs omtag helt och hållet för att man har missat ett samråd känns ju rätt märkligt, utan då verkar det vara lämpligt att pausa processen där, kalla till det samrådet som man har missat. Och sen börja därifrån, som vi har sett nu med värmepumparna i Kiruna. Liksom. Det känns ju väldigt märkligt att man avslår på grund av det, utan att man inte bara
säga att det där måste kompletteras nu. Man fastnar rätt i, eftersom det är en sån aktuell fråga kring just gruvindustrin, men vi ska inte gräva ner oss allt för mycket i gruvindustrin, men vi tar ett litet gräv till. Fraser Institute rankar varje år för gruvindustrins räkning hur attraktiva olika länder världen över är när det gäller investeringar. Och 2018 så låg Sverige på 8:e plats i den här internationella rankingen. Idag ligger vi på plats 36. Det är en ganska dramatiskt fall i hur gruvindustrin, hur attraktiv man ser på sig. Vad tror ni, att hur påverkar det här Sverige? Den bilden? Det påverkar ju Sverige, men det påverkar ju också Europa och världen. Alltså en väldigt stor del utav de tillgångar på brytbara mineraler som finns i Europa finns ju här. Och det är klart att blir det inte... Är de inte attraktiva att exploatera, då kommer det att brytas någon annanstans i världen, sannolikt med större miljökonsekvenser. Så jag tycker att en väldigt, alltså kort bara så att vi har fört in det också. Vi pratar ju om hållbarhet här och liksom konflikten mellan företagens planer och miljön. Jag tror också att vi måste prata... social hållbarhet, alltså om vi, inte minst när vi pratar gruvor då, eller samhällets hållbarhet. Alltså vilket ansvar, alltså i vilken grad kan det här företagsverksamheten bidra till samhällsutveckling lokalt och nationellt? För det är klart att det som blir kvar när man har brutit det som är brytvärt är ju ett hål i marken. Och någonstans så är det klart att det måste man, alltså det är inte bara en miljöfråga, utan det är också en fråga för samhället runt om här. Jag bor ju och är uppväxt i Bergslagen, så jag menar, jag någonstans så vet jag precis hur det där ser ut. En annan aspekt på det, bara för att lite grann dra sig från just gruvindustrin, jag vet till exempel nu när pappersbruket i Kvarnsveden stängs, så letar man efter nya ersättningsindustrier, nya jobb som ska etableras där. Men där vet jag också att ett stort problem i den processen handlar om att få just miljötillstånd på plats för nya verksamheter så att man kan rädda jobben kvar i bygden och hålla bygden levande. Är det under, ska jag säga, underuppmärksammat problem också kring den här frågan? Eller tror ni att har man koll på de aspekterna från politiken? Det är ju en del av den sociala hållbarheten som du är inne på, Ingvar. Mm. Nej, det har man säkert inte. Alltså inte i tillräcklig utsträckning. Sen får vi väl se hur det går med Kvarnsveden och pappersbruket där. Det finns ju uppsidor också. Mm. Som att elledningarna redan är dragna och de kommer i alla fall inte att fastna i någon process. Tack. Det är ju lättare för ett bolag som redan har en verksamhet som har en intäktsström att utöka sin verksamhet och söka en tillstånd än att man med ett nytt planerat verksamhet måste vänta kanske 24 månader eller 36 månader på ett tillstånd som man kanske får eller inte får. Det är ett mycket svårare process för en ny etablering än för en verksamhet som ska utöka eller ändra lite inriktning och sådär. Så det är det ännu viktigt att om jag investerar 50 miljoner här på en process, kommer jag att få det och kommer jag sen att kunna bygga den fabriken eller den tillverkningen jag vill? Och sen återigen att alla de här verksamheterna, vad vi än väljer att göra, så är vi beroende av fossilfri energi i tillräckligt stora mängder och helst dygnet runt. För det finns ingen som vill ha schemaläggda verksamheter efter vädret. Utan det måste ju finnas en grundförutsättning i form av infrastruktur, varför ren energi är troligtvis den viktigaste. Mm. Elka, du viftar och vill komma in. Nej, jag tänkte på Kvarnsveden-exemplet där, att det man kan ju skilja på våra politiker i riksdagen och kommunpolitikerna, för jag tror ofta så har ju kommunpolitikerna ganska bra koll på hur det ser ut och en ganska stor vilja att liksom i verkligheten skapa lösningar på de utmaningar som vi ser, medan politikerna i riksdagen inte alltid har samma bild av verkligheten. Nej, det ligger nog mycket i.
Lite, vi börjar närma oss att vi ska låta snart Niklas summera det här. Men jag tänkte en fråga som har blivit inskickad här. Som, kan man se ett samband mellan att MP kom med i regeringen och ökad byråkrati? Är någon som vill ta i den frågan? Nej. Nej. Ingen vill ta i den frågan. Det går inte att bevisa empiriskt på något sätt. Samband. Jag svarar nej på frågan. Förlåt? Jag svarar nej på frågan. Du svarar nej på frågan. Jag tror faktiskt att det är att göra lite enkelt för dig. Ja. Mm. Det här ointresset för det jag brukar kalla det producerande Sverige, det har nog djupare rötter än så. Mm. Ja, vi tog upp det i början att det här har problemen har varit välkända i sedan 20 år tillbaka. Vi har en fråga längst bak i salen här också, en publik, och där har vi en till. Tack så mycket, Håkan Jonsson, Halvarsson och Halvarsson. Den grundläggande konflikten som ju miljöbalken bygger på både i beslutsreglerna och samrådsreglerna, den är ju en konflikt mellan lokalt företagarintresse som vill göra något och ett lokalt intresse av naturskydd eller någon slags, ja, slarvigt uttryckt ett NIMU-intresse. Och de två är legitima och de ska brytas mot varandra. Det ni beskriver är ju istället konflikten mellan lokalt miljöintresse och ett globalt miljöintresse. Är miljöbalkens regler och journalistiken och politiken inte riktigt beredda på det här nya scenariot? Mm. Helt klart så. Helt klart så. Säger det är helt, alltså, det är, vi ser det på fossilfritt cement, vi ser det på fossilfritt stål att, och en massa av de här grejerna att det är ju så att det här löser så pass mycket stora problem internationellt att vi måste hantera att det ger större ingrepp lokalt för att lösa internationella problem. Mm. Någon annan som vill haka på det? Annars har vi en publik. Ja, alltså, jag är inte helt säker på att jag förstod frågan fullt ut, men jag tror att det är ju att den nationella och internationella dimensionen har kommit in i mycket högre grad och mycket konkretare, som har gjort att politiken och journalistiken har fått upp ögonen för den här frågorna. Från att de tidigare har liksom, ja, jag bor ju själv då på Gotland och där har ju de här frågorna varit stora lokalt under många, många år, men varit helt frånvarande i den nationella debatten. Men man kan väl också säga att med klimatomställningen så får ju tillverkningen eller liksom utbyggnaden av industrin ett större syfte än vad det kanske har uppfattats ha i alla fall. Alltså om det har varit så att det har uppfattats som möjligen sysselsättning och avkastning för ägarna, så är det idag en mission som faktiskt handlar om omställningen utav hela samhället och överlevnad ytterst. Så att, och det är väl en ny insikt, en ny som finns både i näringslivet och kanske på väg i politiken också. Mm. Där har vi en fråga. Jag vet inte, mikrofon. Anders Sundström heter jag. Jag vill gärna hänga på den här frågan från Halvarsson och Halvarsson. Det är för mig glasklart att när miljöbalken skrevs så fanns, även om klimatfrågan just då hade börjat komma upp, för den kom upp ett par år innan, men den finns inte med i lagstiftningen. Så att åkergrodan, inte åkergrodorna, utan åkergrodan är den som är viktig om man påverkar en koppargruva till exempel i Liggavaara, som just, där kopparn ska användas för elektrifieringen, så ställs i lagstiftningen ingenting som talar för kopparn mot åkergrodan, utan åkergrodan är viktigare. Så att det måste till en ny lagstiftning som väger ihop den lokala påverkan på hur den globala påverkan är. Så att det är väldigt viktigt när man argumenterar här att det handlar inte om att försämra miljön, utan handlar om att förbättra miljön. Men man måste väga in helheten, och det gör inte lagstiftningen. Det andra som har hänt, det är att vi hade ju koncessionsnämnder innan vi fick. Jag förstår att jag blir lite, men bara. Ja, men jag tänkte bara säga, för det var lite viktigt att säga att då hade vi en sån här förhandlingslagstiftning i koncessionsnämnderna som vi avskaffade när vi införde mark- och miljödomstolar. Och det gör att vi nu har fått en väldig juridifiering där varje myndighet driver sitt sektorsfråga in till absurdum.
Och då flyttar man hela tiden lagstiftningen. Så att någon form av förhandlingsordning måste tillbaks. Och jag kan säga så här att för alla som det här det är jätteintressanta inlägg och vi kommer fördjupa oss mer i det här längre fram. Det kommer komma också en rapport från med förslag på hur man kan förändra miljölagstiftning och processerna kring det. Så att vi återkommer och kan fördjupa oss just de frågorna. För vi börjar närma oss slutet. Inspel där sen jättekort där. Och när det pratar du åkergården så är det också en sak som jag anser att inte miljöbalken ger tillräckligt mycket möjlighet för att kan vi skapa en livsmiljö för den en bit ifrån där den är idag? Kan vi liksom utvidga ett naturreservat åt ett visst håll för att kunna gå in i den på ett annat håll? För koppen finns ju bara på ett ställe, den går inte att återskapa någon annanstans. Men det kanske går att flytta livsbetingelser för de sällsynta arterna som finns där en par hundra meter. Vi har skapat naturområden på alla möjliga ställen som vi har tidigare mänskligt påverkat. Vi har återställt vattendrag, vi har återställt möjlighet. På samma sätt finns alla möjligheter troligtvis att förskjuta livsmiljön en bit för ett antal viktiga arter och därmed ändå kunna göra det intrånget där vi behöver för att komma åt de här viktiga mineralerna. Mm. Det är kort. Lina Håkansdotter på Svenskt Näringsliv. Jag vill egentligen bara kommentera på den här frågan från Halvarsson och Halvarsson också. Det är ju så att vi har ju nationella klimatmål. Så det är inte så konstigt att den nationella lagstiftningen driver mot de nationella målen. Om vi nu ska titta på den globala klimatnyttan, vilket vi ju verkligen borde göra eftersom klimatfrågan är global. Då måste vi också ha en lagstiftning som möjliggör global. Alltså vi måste ha målsättningar som är global klimatnytta. Yes, med det så nu ska se här. Tror jag att vi får börja dra ett streck. Varmt tack till vår panel, till Ingvar Take som var med här på plats och till Elik och Peter som också bidrog förtjänstfullt på länk. Tack så mycket för era insatser. Okay. Jag tycker att ni kan få en applåd också. Niklas, välkommen upp igen. Du ska få möjlighet nu att lite grann summera. Vad tar du med dig? Vad är nästa steg? Hur går vi vidare? Jag har skvallrat lite grann. Ja, ja alltså till att börja med att konstatera att, precis som ni var inne på här, det är alldeles för enkelt att skylla på ett politiskt parti. Alltså, det tror jag bara är dumt. Jag tror snarare att man får skylla på ett allmänt bristande politiskt intresse. Faktiskt. Jag tror att det är en mycket, mycket viktigare orsak till att vi är där vi är idag. Med det sagt, och jag måste tacka alla panelister och Lars också för en föredömlig föredragning, så kan man väl konstatera så här. Det här är en fråga som är på högkant. Vi har både Cementa, vi har LKAB, vi hade också Kaunis Iron som ju faktiskt fanns representerat i salen, som ju också har ett problem idag. Så det här är ju frågor som är högaktuella. Vi har också två utredningar som ligger nu som ändå regeringen har tillsatt. Den ena klimaträttsutredningen och den andra miljöprövningsutredningen. Den ena delbetänkandet på klimaträttsutredningen har varit ute på remiss. Där har Svenskt Näringsliv varit väldigt kritiska kan jag säga. Vi anser inte att det kommer att förbättra den här situationen vi har idag utan snarare precis tvärtom. Vi får se vad miljöprövningsutredningen kommer fram med. Så vi kommer få titta på dem. Men vårt mål är ju naturligtvis att få till en förbättrad lagstiftning där de här nödvändiga investeringarna underlättas. Och det kommer vi har haft en dialog med politiken, både på lokalt och regionalt plan. Och vi hoppas kunna ha en fortsatt dialog med många andra också kring de frågorna. För att det här är viktiga frågor som vi måste lösa, inte bara för Svenskt Näringslivs medlemmars skull, utan faktiskt också för att samhällsutvecklingen ska kunna gå framåt. Mm, tack. Och som vi nämnde förut, vi kommer återkomma med fler seminarier om det här. Vi håller på att planera, vi har inte satt datum exakt, men någon gång början av januari kommer vi bjuda in ett antal politiker för att också prata om de här frågorna. Det kommer bli en intressant diskussion, ta den politiska aspekten. Så kom gärna ihåg era frågor till politikerna till dess. Och ni som är supersugna på ännu mer seminarier redan idag, så börjar om en och en halv timme, 11.30, så börjar ett annat seminarium på Svenskt Näringsliv som handlar om det industriutsläppsdirektivet, IED, det europeiska direktivet.
där man fokuserar, tittar på förslagen som är kopplat just kring innovation, energi, klimat och cirkulär ekonomi. Och det är också har bäring på de här frågorna. Så att det ligger på Svenskt Näringslivs hemsida, går och det drar igång om 1,5 timme. Så att det finns alla möjligheter att fortsätta förkovra sig kring miljöfrågor. Med det så säger vi varmt tack till er som har följt oss på webben och tack till er i salen.